Hej på er och välkomna till en ny video där vi ska ta oss an och dona lite i lägenheten. Vi har varit och handlat lite saker, bland annat en hylla, för att jag behöver en bokhylla för att jag har ju en del böcker jag gillar att läsa. Men just nu så står bara mina böcker i två stora IKEA-kassar för att jag har ingenstans att ställa dem. Så då på Mio så köpte vi oss en, ni vet, en sån steg standardbokhylla som finns också på IKEA i vit. Och tanken är att vi ska ställa den bakom soffan. Men vi får se. Det finns några olika potentiella ställen faktiskt. Här bakom i den gången här vid den vita väggen kan man också tänka sig ställa den. Vi får se helt enkelt hur det blir. Så det ska vi i alla fall göra idag. Vi ska montera upp den och så. Våran balkongmatta har också kommit, så den ska vi rulla ut. Vi vet inte hur den ser ut. Så det ska bli spännande. Men det som vi har gjort då, som ni såg i den tidigare så här, lägenhetsvideon eller vad man ska säga, så köpte vi såna här plattor som man lägger ut och sen så lägger man på en matta över. Det finns plattor man kan köpa där man inte behöver lägga en matta över för att de redan är done eller vad man ska säga. Men de är dyrare. Så vi gjorde på det här sättet, så det blir som ett litet mysigt rum. Typ. Och faktiskt så, för vi ska ju ha en soffa där ute. Och vi kommer inte ha någon sån här vanlig, eller vad säger man, alltså utemöbler. För att det är liksom ett isolerat rum, så att det blir inte på samma sätt kyl eller vad ska jag säga. Ja, det blir inte fuktigt på något sätt, så det går att ha vanliga. Ja, möbler. Så att Karls gamla soffa finns hos hans föräldrar. Gammal soffa. Ja, en väldigt gammal soffa. Men den är beige faktiskt. Beige. Så att den tänkte vi ska ställa där. Det kommer bli superfint. Så ska vi så här köpa ett bord och infravärme och sånt. Det har jag ju pratat om. Det kommer bli så mysigt där ute. Och sen så ska jag visa här, för jag har ju köpt också till de här lamporna som jag har köpt. Då har jag nu äntligen tagit tag i och köpt mig såna här. Vad heter detta? Lampskärm. Och jag har ju diskuterat med er kring detta, så här, ska man ha en färgglad lampskärm eller ska man ha beige eller vit? Det blev beige. Vi får se hur det ser ut, det blir nog jättefint. Så att jag köpte de här, detta är i storlek 24. Hallbergs belysning Caroline heter den. En fin beige färg och det är liksom i samma färg som lampan, lampfoten. Så det kommer att bli väldigt fint, de här kostar 289 kronor. Styck. Sen hörni, har jag köpt de här, det var på Mio, de har fått in massa så här julgrejer. Och då köpte jag små muggar. Egentligen tror jag att de här är tänkt till glögg, va? Ja. Det antar jag, för de är lite mindre. Men grejen är att vi har en sån här kaffemaskin där jag älskar att göra varm choklad. Men då är det liksom inte en stor portion, så att den fyller liksom inte ens hälften av en vanlig mugg. Så att då tänkte jag att de här blir perfekta. Supersöta och små. Åh, de är så fina. Titta. Med hjärtan på. Nu är det supergulligt. Fyra stycken för 179. Så det är skitbra. Jag ska först sätta på lampskärmarna, tänkte jag. Här har vi ju dem. Detta är, alltså nu är ljuset så dåligt här. Men de här är ju från Hallberg. Hallbergs belysning. Bubble lamp. Eller vad det heter. Så har vi då den till. Det är ju skitbra. Jag öppnar de här nu, för det var ju öppet köp, men jag öppnar. Jag kommer ju ha dem här. Jaha, passa lampan, passa den. Ja, vi kör på. YOLO. Då antar jag att den här ska snurras upp. Och så ja, sätter man ner. Ja, den ska ju på med en glödlampa sen. Eller ja, den ska ner där, ja. Mm, precis. Och sen glödlampa. Och sen ska den ner här. Ja, precis, en glödlampa. Kolla! Vad fint! Jag ska hämta glödlamporna. Tada! So pretty, Carl. Ska vi kolla om skitet funkar? Oj. Höll jag på att förstöra vår taklampa. Men alltså, ja, här ser ni ju det här ljuset. Så fin! Så otroligt fin! Se om ni kan stå här. Ha? Inte en funktion. Vadå? Man kan trycka in den och sladden och så kan man om man vill öppna.
kakan lite. Jaha. Det blir svinbra. It's working, Carlis. Nu är det lite mysigt. Det var ju fint. Det matchar ju sänggaven jättefint. Nice. Vad vill du göra först? Vill du lägga ut mattan eller vill du bygga upp den hyllan? Alltså lägga ut mattan. Vi kommer ju... Den nu, vi vet ju att den är... Visst, vi måste skära den? Ja, det är det. Then, let's roll it out. Ja, vi måste rensa. Ja, just det. Alltså i vårt sovrum, vi har just nu det här som förvaring. Alltså det är så fult där inne så därför vill ni inte se den. För att det står massa av mina Mrs. Bellocks naked kläder där. Just det, Carl har satt upp en, vad heter det? En ljusslinga där ute. För att det är en sån, utanför glaset så är det en, vad heter det? Balkongräcke. Balkongräcke, så han satt den. Det var jättemysigt när den var tänd igår kväll. Nu kommer det inte synas någonting i alla fall, men ja. Spegel, spegel på väggen där. Se vem som är vackrast i landet där. Carlis, Carlis, Carlis! Alltså när vi filmar den här videon, då ska vi om 2 veckor hämta upp Alfons lillebror. Hör du det, Alfons? 2 veckor! Sen blir det kalabalik här inne. Kära nån, vi ska bli 2 barns föräldrar, Carlis. Jag vet inte. Men så mysigt, det är vecka 47 nu, vi ska hämta vecka 49. Oj, såg du? We have a knife. Den här mattan, den köpte vi på, vad står det, stuvbutiken.se. Så kunde man måttbeställa då helt enkelt en matta. Nästan. Man kunde välja antingen... 2 meter eller 4 meter, vi fick 2 meter. Ja. Och vi behöver 1,85 så vi kommer behöva kapa någon 15 cm. Ja. Ska vi bära ut den? Oh, jäklar hur mycket tunga den är. Vi ställer bara. Fick du åka med? But when you say we stay together now until forever. Just us, just us. Say we wouldn't be like all the others. Fight and hurt each other. Not us, not us. Så här ser ni, vi har lagt ut mattan. Lagt den kant i kant här. Och här går det upp då lite som ni ser. Så det ska vi skära. Den skulle vara beige, men den är väl mer grå. Ja. Men skitsamma. Alltså det här kan ju inte vara så svårt. Det är ju bara... Alltså vi kör lite måfå bara. Man tänker man bara trycker in den och sen så drar man ett snitt. Eller? Det här kommer ta sin lilla stund när Carlis gör det. Det är det som är det roliga med oss två. Att du är liksom perfektionist. Och liksom när du gör det, det tar längre tid. Men det blir bättre när jag gör det. Nej. Höll du inte med? Nej. Att det blir bättre när du gör det. Ja, när jag gör det. Ja, det var det jag sa. Jag tror det tog längre tid för mig. Men... Ja, det tar längre tid för dig. Men du gör det ju bättre noggrannare för att du är perfektionist. Men när jag gör det, det går snabbare för jag är väldigt otålig av mig. Men det blir inte lika bra. Men jag är ändå nöjd för att det går snabbt. Jag är verkligen så här, det ska gå snabbt. Köp, köp, köp liksom. Spännande. Det blir nice. Ja, men det blir ju jättebra. Ja. Vad skönt att du öppnade upp. Det var så himla varmt. Jag failade lite, jag har något annat problem med. Det spelar ingen roll. men det blir ju jättebra ju. Åh, det kommer bli så bra här ute. Mm. Är du nöjd, Afons? Åh, han var nöjd. Den här. Så här är ju ett ställe den hade kunnat stå. Nu har vi ju massa saker här så att då blir det ju att det känns dåligt. Men hallå, den passar ju skitbra där ju. Ja, okej, vi ska ha den där. Jag kan prova ställa den en gång.
Den här växten får vi flytta på. Jag vet inte varför ska den. Eller där. Vad tror du, Carlis? Där är nog rätt bra. Så. Ja, för där är en större vit vägg liksom. Ja, men jag ska väl låta den stå där bara och känna av det liksom. Ja. Mm, då ska jag sätta upp en böcker. Här har vi fan någon som är nöjd. Mm. Kul när saker blir godkända. Det står till att han ska hålla för 5 kilo per hylla. Ja, han är ju på gränsen där alltså. Ja, det funkar. Okej, vi har fått upp hyllan här. Jag tror att det kommer bli väldigt bra att ha den här i och med att det är liksom en större vit del av en vägg liksom. Så att det kommer nog bli bra, så nu ska jag helt enkelt ta och sätta upp massa böcker. Och jag har längtat efter det här, få upp mina kära, kära böcker. Det är väl bara att sätta igång och börja organisera. Man måste liksom bara tänka sen, aha, hur jag vill ha det, liksom. Och förresten, något jag kan tipsa om nu när jag väl håller på här med mina böcker. Det är ju att jag släppte ju nämligen en bok 2018, det tror jag inte att många har missat. Men ifall ni inte har läst den så skulle jag faktiskt rekommendera den, för att den handlar ju om skolgång, problematik med sin skolgång. För att jag har ju inte haft den roligaste skolgången och det var väldigt tufft, oj, att ta sig igenom högstadiet. I och med mobbning, problem med ätstörning och att bara må skit helt enkelt. Så att är det någonting som låter intressant så finns ju boken i inbunden, alltså sånt här hårt omslag ni vet. Men nyligen så kom den även ut i pocketformat också med en ny framsida. Alltså jag ser så liten ut. Alltså det här är ju taget för så många år sedan nu. Ja, pocket är ju sån här mindre format ni ser. Så de här bokformaten kan man hitta i en bokhandel helt enkelt. Och även många skolbibliotek har även min bok ifall man vill läsa den i skolan. Men sen finns den ju även också som ljudbok. Det är jag själv som läser in den. Det tyckte jag var väldigt viktigt, för att det är ju min berättelse och då vill jag berätta den med min röst. Och den kan ni lyssna på alla möjliga ljudboksappar helt enkelt. Just a little tip. Nu så ska jag visa er den ljusslingan som Carl satte upp igår. Och det är så tjejt för att vi har ju liksom knappar här. Så att vi kan både tända lampan som är där. Och nu så ska vi tända. Vilken är det till ljusslingan? Den? Nej, den tror jag. Wee! Allt får spika ut. Har du ju lite belysning här, Alfons? Titta vad gulligt det ser ut. Det är en ljudkisse nu. Nu är det dagen efter och som jag nämnde i tidigare i videon så hade ju Carl sin gamla soffa hos hans föräldrar. Det var från när han bodde uppe i Enköping, han har bott där. Fun fact. Och idag så kom de med den. Den står nu ute på balkongen och ni ska få se den. Så att den är beige, så att det är väldigt snyggt. Liksom. Nej, nu ska vi ta den här diskussionen igen. Det heter beige. Så vi har en bergsoffa här inne och där ute. Och ni ska få se, alltså det är så mysigt. Och Alfons är extremt nöjd, ska jag se. Här ska ni se. Titta. Är den fin, Alfons? Det blev ju skitbra. Mm. Jättesnygg. Och sen håller vi på att kolla på en sån här värmare. Du har hittat någon från Dyson som både är värma upp och kyla ner, så det var väldigt bra. Och kattsäker. Och kattsäker, för att den är typ så att den blir inte på det sättet varm, så att han kan inte bränna sig. Och det är inga så här som en fläkt liksom, att ifall han stoppar in händerna så blir han liksom av, vad säger man? Kuttad. Avkuttad liksom. Och ifall den välter så stänger den av sig så att inte något kan börja brinna. Så att den här har ju väldigt checka funktioner, men den är ju lite dyrare så. Men man fattar ju varför den är dyrare om man säger så. Mm. Och att den är väldigt tyst, så att på sommaren så kan man ha den i sovrummet och kyla ner och man kan sova utan att den låter massa och så. Så att vi håller på att kika lite på en sån och sen tänker vi väl att vi ska ha en liten kyl här kanske typ. Jag menar, här blir jag väl kanske i hörnet där. Ja, vi får väl hitta någon filt att lägga här på. Det blir bra. Ja. Men jag vet inte vart man ska hitta ett sånt bord dock. Ja, vi får fundera. Det ska inte vara högt heller. Nej, det ska ju inte det. Men jag får kolla lite på typ Mio och alla vanliga
hemsidor helt enkelt. Det blåser. Ja, det blåser alltså så sjukt himla mycket alltså. Vad vill du göra nu? Jag ska gå in på lite hemsidor och kika, se om man kan hitta något bord. För i så fall kan man köpa det i samma veva. Jag tänkte nu ta och avsluta den här videon när vi fixar och donar här hemma. Men det är ju inte slut. Jag har beställt lite saker till balkongen. Som ni kommer få se i uppföljaren på den här videon. Det kommer bli så mysigt där ute när allt är klart. Men ni kommer få följa med mer tills det är klart. Så ja, jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Ta så fall och tryck tummen upp. Glöm inte att prenumerera, för att det är många som kollar på mig som inte prenumererar. Bad, bad, bad. För det är ju så tråkigt liksom, för då kan man ju missa när jag lägger upp videos. Så ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!